Välkomna. Med drygt 2 månader kvar till valet inleds idag politikerveckan i Almedalen i Visby som pågår fram tills på torsdag. Inleder gör Socialdemokraterna och ikväll klockan 7 håller Magdalena Andersson sitt Almedalstal. Det sänds direkt i SVT Forum, på SVT 2 och på SVT Play. Men här om en liten stund så har statsministern kallat till presskonferens. Efter den kommer vi få en analys av vår politiska kommentator Mats Knutsson. Vi lämnar över ljud och bild till Gotland och är tillbaka härifrån studion efter presskonferensen. Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar statsminister Magdalena Andersson. Efter pressträffen kommer sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats, regeringen.se. När jag valdes till statsminister så gav jag min regering 3 prioriteringar. Jag ska bryta segregationen och knäcka gängen, skapa framtidens jobb genom att driva på den gröna industriella revolutionen och ta tillbaka den demokratiska kontrollen över svensk välfärd. Och när det gäller ämnet för dagen så knyter an till alla de här prioriteringarna. Sen generationer tillbaka så råder en bred uppslutning i Sverige om målen för vår skola. Att alla barn, oavsett föräldrar eller uppväxtområde, ska få en utbildning som ger de bästa möjliga förutsättningar inför vuxenlivet. Utbildning som gör att man kan få sitt första jobb och kunskap för att kunna stå på egna ben. Hög jämlikhet och i kunskap är också grundläggande för vår ekonomi och för jobben. Inte minst när det gäller den gröna omställningen. Då behöver vi ju högteknologiska innovationer, men också duktiga ingenjörer och industriarbetare som kan omsätta innovationerna till produkter som når oss alla. Och skolan har ju också en grundläggande demokratisk uppgift. Att varenda barn i vårt land ska få förstå de normer och värderingar om plikt och rätt som krävs för att kunna vara både en delaktig och ansvarstagande medborgare. Och jag är stolt över alla Sveriges bra skolor och alla fantastiska lärare runt om i landet som tar ett stort ansvar för våra barns lärande. Men de behöver få bättre förutsättningar för att kunna lyckas. Och Sverige har ju som enda land i världen, och låt mig understryka enda land i världen, släppt in vinstintresset i den skattefinansierade skolan. Och konsekvenserna har ju varit förödande. Elever och föräldrar har reducerats till kunder. Skolor, lärare och rektorer, ja, de ställs mot varandra i en hetsig konkurrens snarare än att samarbeta för barnens bästa. Och resultatet av sönderprivatiseringen är ju tydliga. Pengar som läcker ur skolan, ökad segregation och större klyftor mellan människor utan att vi har gjort någon kunskapsvinst. Mindre fokus på kunskap och ökad segregation, det gör ju också att stöket växer. Och idag är det alldeles för många skolor som plågas av stök där elever får ont i huvudet och lärare går in i väggen. Lärare som har svårt att hinna hantera elever som stör och än mindre skapa nödvändig studiero i klassrummen. Och sanningen är ju att med den marknadsskola vi har i Sverige så är det fritt fram för skolkoncerner att inte agera för barnens bästa utan istället för att göra så stor vinst som möjligt. Och vi ser hur man anlitar högt arvoderade konsulter för marknadsföring och politiska påverkanskampanjer, istället för att ge barnen de kunskap som behöver. Och istället för att se att kunskap har ett egenvärde så sätter man glädjebetyg för att locka till sig fler elever och deras elevpeng. Och därför har vi ju elever som har tagit studenten med bra betyg men som sen inser att skolan har svikit dem. I bästa fall stukas självförtroendet.
i värsta fall har de inte de kunskaper som krävs för att klara jobbet de fått eller universitetsutbildningen de kommit in på. Så kan vi inte ha det. Vårt Sverige kan bättre än så. Och sen regeringen tillträdde så har vi genomfört viktiga reformer och satsningar på svensk skola. Vi har satsat stort på att anställa fler lärare och lagt fram skarpa förslag på mer ordning och reda i klassrummet. Det har gett effekt. Sen 2014 arbetar 38 000 fler i skolan och vi har vänt trenden med sjunkande skolresultat. Men det är helt uppenbart att mer krävs. Och att vi kan inte fortsätta att lappa och laga ett system som är riggat för segregation, glädjebetyg och stök. Vi behöver gå till roten med de problem som skolan har. Och därför ska jag idag presentera tre förslag. För det första, skattepengar. Ja, de ska gå till våra barns utbildning, till lärare och till skolböcker. Inte till vinster. Det räcker nu. Vi socialdemokrater, vi vill förbjuda vinstuttag i skolan. Och regeringen har därför på regeringssammanträdet i torsdags beslutat att vi ska gå vidare. En utredning ges i uppdrag att ta fram konkreta förslag på hur ett vinstförbud eller förbud mot vinstuttag för fristående skolor kan införas. Och två saker är särskilt viktiga för den här utredningen. Det ska utredningen säkerställa att förslaget är väl utformat så att det här förbudet inte kan kringgås. Vi vill alltså inte bara förbjuda vinstuttaget utan också se till att alla eventuella kryphål täpps igen. Det andra är att alla skolor ska kunna fortsätta sin verksamhet. Så därför ska utredaren föreslå lösningar så att befintliga skolor ska ha möjlighet att ställa om. Så skolor ska inte behöva stänga. Det är ju själva vinstutdelningen vi riktar in oss på. Elevernas skolgång ska säkras. Men framöver så menar vi att skolorna i Sverige ska ha fokus på kunskap. Inte på vinstjakt. För andra, skolor ska förmedla kunskap. Inte religiös indoktrinering. Min regering har ju skärpt regelverket för att stoppa oseriösa och olämpliga aktörer från att driva skolor. Men mer behöver göras. Och vi har ju sett exempel på hur våldsbejakande islamister som Säpo varnat för driver skolor för våra skattepengar. Skolinspektionen har ju också påtalat fall där pojkar och flickor inte får samma utbildning. Alltså så här kan vi ju inte ha det. Så inom kort kommer regeringen därför gå fram med ett skarpt förslag om att stoppa nya religiösa friskolor. För det tredje. Vi ska ha ett rättvist, transparent och jämlikt skolval i Sverige. Och ett nationellt skolval kan öka transparensen och rättssäkerheten och dessutom minska skolsegregationen. För idag finns ju ofta parallella system med olika anmälningsprocesser. Och det leder ju till oreda för föräldrar och elever och det blir orättvist eftersom de som har mer tid och bättre kontakter lättare förstå hur man ska gå tillväga när man väljer skola. Så i torsdags beslutade regeringen därför att ge Skolverket i uppdrag att lämna förslag på hur ett nationellt skolvalssystem kan se ut. Så vi behöver gå till botten med problemen i våra skolor. Här har jag en stor majoritet av svenska folket bakom mig. Men trots det så har vi en vinstvärnande nej-säga-riksdag. En nej-säga-riksdag som tillsammans med lobbyister försvarar marknadsskolan. Om så priset är att skollobbyister arvoderas miljonbelopp av våra skattepengar. Eller att religiösa extremister startar skolor. Och det ska vi vara medvetna om att det finns mäktiga ekonomiska intressen bakom den svenska marknadsskolan. Och jag är helt övertygad om att så snart den här pressträffen är över så kommer det komma falska påståenden om att Socialdemokraterna vill stänga friskolor och avskaffa skolvalet. De kommer pumpa in ännu mer av dina skattepengar i lobbykampanjer. Men låt mig vara glasklar. Vi ska fortsätta ha både friskolor och skolval i Sverige. Vi socialdemokrater står upp för valfriheten.
Men vi kommer inte låta oss skrämmas av vinstlobbyn, utan göra det som krävs för att rädda den svenska skolan. Det handlar om barnen och vår framtid. Och om en syn på kunskap och fostran som någonting som håller oss samman. Som skapar gemenskap och jämlikhet. Det kommer vi gå till val på. Då finns det möjlighet till frågor. Det är helt korrekt att vi har en nej-säga-riksdag som, till skillnad från svenska folket, inte vägrar att se vilka problem vi har med den sönderprivatiserade skolan som vi har i Sverige. Men vi tillsätter nu den här utredningen, sen är det ett val i höst. Och vill man få slut på marknads- och vinstjakten i svensk skola, kan man rösta på Socialdemokraterna. Nej, men vi kommer ju ha kvar ett fritt skolval i Sverige och det kommer finnas möjlighet att driva friskolor i Sverige. Och väldigt många friskolor drivs ju också utan vinstintresse idag. Så att här finns ju då möjligheter för de idag vinstdrivande skolorna att ställa om till en icke-vinstdrivande verksamhet. Så att självklart ska det finnas kvar ett skolval i ett nationellt skolvalssystem som blir rättvist så att man inte kan förpaxa platser på det sättet som vi har idag. Och det ska finnas möjlighet för friskolor att verka i vårt land. Ja, men vi ska ju, det är det som utredningen ska jobba med. Hur man ska underlätta för friskolor, vinstdrivande friskolor, de som bedrivs i aktiebolagsform, att ställa om. Och många av de som driver de här skolorna hävdar ju i alla fall att de gör det för att de är intresserade av pedagogik och barnens utbildning. Och då är det inga problem att ställa om. Och den har ju röstats ner av riksdagen. Den har också fått kritik för att den är krånglig och jag kan se vissa poänger med det. Och det är ju rakare och enklare att gå fram med ett rent vinstförbud, är ju min bedömning. Ja, Magdalena Andersson, alltså många, en väldigt stor andel av alla friskolor drivs ju som aktiebolag idag. Ser du framför att de ska kunna drivas vidare som aktiebolag men med någon form av då förbud mot att ta ut vinst, eller ska de omvandlas till andra driftformer? Det är någonting som utredningen kan titta på, men utgångspunkten är ju att de vinstdrivande friskolor som finns i Sverige idag ska kunna fortsätta att drivas, men dock utan att plocka ut vinst. Och då kan man tekniskt organisera det på olika sätt. Men det som är viktigt är ju att utgångspunkten för en verksamhet när man driver skola ska vara barnens lärande, inte vinstjakt. Många bedömer ju att staten skulle dras inför rätta och stämmas av aktörer som idag äger skolor. Alltså, hur ser du på den risken och är du beredd att anslå då pengar för att driva de här rättsprocesserna? Ja, det är väl lite upp till bevis för de här företagen också. Är det barnens utbildning de är intresserade av, som de hävdar? Eller är det bara vinstintresset? Vad är det för skillnad då jämfört med Ilmar Reepalus utredning, den nya utredningen? Vad är skillnaden? Ett rent vinstförbud blir ju enklare och rakare än där man hade liksom en viss andel som man skulle kunna plocka ut i vinst. Så att min bedömning är att det här är ett mycket rakare och enklare förslag. Aktiebolag har ju, själva idén med aktiebolag är ju att man ska göra vinst. Är det inte lika bra att säga då att man ska förbjuda aktiebolag i skolan? Exakt den tekniska lösningen för detta, det är därför vi tillsätter en utredning som den får titta på. Det finns ju också att man kan driva i bolagsformen utan att man har ett vinstintresse. Men syftet med det här, det är just att fokus ska vara elever och deras lärande, inte vinsten. Den tekniska lösningen är vi öppna för. Exakt den tekniska utformningen, det är därför vi tillsätter en utredning. Ja, alltså det är lite oklart här. Nu hör jag. Det är lite oklart, du pratar om vinstuttag och du pratar att göra vinst. Det är faktiskt inte riktigt samma sak. Vad är det du vill åt, uttaget eller vinst, att göra vinst? Syftet är ju att de pengar som vi betalar i skatt för att de ska gå till skolan ska stanna i skolan. Den andra frågan bara är, varför bara nya religiösa friskolor för?
Jag skulle inte ha något problem med att gå längre. Men det var ju en del i januariavtalet att vi skulle utreda just nya religiösa friskolor. Så att det är ett sådant förslag som nu ligger på bordet. Och det går vi fram med, kommer vi nu gå fram med. Hoppas att det kan finnas stöd för det i riksdagen. Men vi socialdemokrater är beredda att ta ytterligare steg på det området. Det var lite grann det jag undrar. Är det den här promemorian som ni går vidare med? Det är den du syftar på, eller? Ja, precis. Det finns ett förslag om förbud mot ny etablering av religiösa friskolor. Så det förslaget som finns är det som vi kommer gå fram med. Och det nationella skolvalet, är det enligt Björn Åstrands förslag eller vad är det, hur ska det gå till? Ja, det är därför vi ger Skolverket uppdrag att utforma hur ett sådant förslag eller utforma hur ett sådant system ska se ut. Jag tänkte fråga, det är ungefär 50% av eleverna som går i friskolor. Är det verkligen motiverat att ägna så mycket tid i valrörelsen åt just den här 50% av eleverna? Det finns ju många andra skolor som har problem. Ja, men det är ju för att friskolorna påverkar ju hela skolsystemet. Därför att den här vinstjakten och marknadiseringen och sönderprivatiseringen, det driver segregation. Och det påverkar ju alla andra elever också. Eller det faktum att friskolor får betalt för arbetsuppgifter som de inte gör. Det är klart att det påverkar ju en resurslöseri för skolan som helhet. Och sen en uppföljning. Kommer du jobba framåt för ett totalförbud mot religiösa friskolor? Ja, det är ju någonting som vi socialdemokrater har kongressbeslut på. Så att det är vi beredda att jobba vidare med. Jag är Hanneli Moilu från Finlands Television Yle och jag har en NATO-fråga. Svenska Dagbladet skrev igår att ministrar tänker att Finland tvingade Sverige att skynda NATO-ansökan. Hur kommenterar ni det här? Vi har haft väldigt nära dialog hela våren med den finska regeringen och med den finska presidenten. Och det är ett samarbete som jag sätter stort värde på och uppskattat mycket. Och det gör ju också att vi har kunnat gå hand i hand i den här processen. Och det är någonting som jag bedömer är bra för Sverige och för Finland och för vår gemensamma säkerhet. Alltså, det var inte någon bråttom eller därför att Finland ansökte? Nej, men vi har ju haft parallella processer och haft en kontinuerlig dialog med varandra. Det som gör att det är bråttom, det är något helt annat. Det är ju Rysslands olagliga och fullskaliga invasion av ett fredligt och demokratiskt grannland som helt har ritat om den säkerhetspolitiska kartan i Europa. Vi kan börja fråga Olof, jag tror vi kommer dit. Okay. Hur bedömer du att stödet för totalt vinstförbud ser ut bland övriga partier och för du samtal med andra partier? Det jag vet är ju att det finns ett väldigt starkt stöd för detta hos svenska folket. Men tyvärr så återspelas ju inte svenska folkets uppfattning i riksdagen. Men om svenska folket ser till att vi ska skapa ordning och reda i skolan, få bort stöket, få bort segregationen, rekommenderar att man röstar på Socialdemokraterna. Men för du några samtal idag med andra partiledare om detta? Jag har kontinuerligt samtal med många olika partiledare i många olika frågor. Men med det sagt så vet jag ju att det är olika ingångar i den här frågan i olika partier. Och det här är vad vi socialdemokrater tycker. Ja, det handlar ju om, det är ju miljardbelopp som de här bolagen plockar ut. Det kan vi säkert plocka fram exakt hur mycket de har gjort i vinst varje år. Och det är ju en viktig sak att det som vi betalar i skatt ska gå dit. Men därutöver så har vi ett system där inneboende driver vinstintresset, bidrar ju också till att driva segregation eftersom det är på det sättet som man skapar vinst. Så utöver att pengar läcker så har vi ett system som driver ökade skillnader mellan barnen i Sverige. Och det är väl också det som svenska folket tycker är dåligt. För att i grunden i Sverige så vill ju de allra flesta som bor i Sverige vill ju att alla barn i vårt land ska kunna lyckas i skolan, få ett bra jobb och leva ett gott liv. Och där är dagens marknadsskola ett hinder för det. För att ge en större bild av hur stora de här vinsterna verkligen är då, har ni någon bedömning av hur stor andel av de pengarna som går till skolan går till skolvinster idag? Det finns det säkert som vi kan komma med dig till. Så, då tror jag vi är klara. Bra, tack så mycket. Vi ses ikväll, hoppas jag.
Ja, där såg och hörde vi alltså statsminister Magdalena Andersson, vars parti Socialdemokraterna inleder den 5 dagar långa politikerveckan i Almedalen i Visby. Och det var fokus på skolan under den här pressträffen. Socialdemokraterna kommer gå fram med ett förslag som förbjuder vinstuttag ur friskolor, sa Magdalena Andersson. Och en utredning ska ta fram konkreta förslag på hur det här kan gå till. Socialdemokraterna vill också sätta stopp för nya religiösa friskolor och se ett nationellt system för skolvalet. Vi håller på att koppla upp vår inrikespolitiska kommentator Mats Knutsson för en analys kring beskeden här. Det här var ju Magdalena Anderssons andra pressträff för dagen. I förmiddags var hon och besökte Gotlands regemente P18 och pressades bland annat med frågor om Sveriges NATO-ansökan och överenskommelsen med Turkiet. Nu har vi med oss Mats Knutsson, inrikespolitisk kommentator på plats i Visby. Ja, fokus på skolan här alltså Mats och ett besked om att man då vill stoppa vinstuttagen ur friskolor. Vad läser du in i det här? Ja, att Socialdemokraterna tycker så här är ju inget nytt. De har ju länge velat stoppa vinstuttag eller begränsa vinstuttag inom skolan. Att de väljer att presentera det här nu, det beror ju på att vi är på väg mot ett val. Man vill ha det här till en valfråga mellan Socialdemokraterna och de borgerliga partierna. Man tror att det är en fråga man kan vinna väljare på. Man vet ju också, för några år sedan så prövades ju den här frågan av riksdagen. Också då på initiativ av Socialdemokraterna och Vänsterpartiet efter en utredning av en tidigare socialdemokratisk politiker, Ilmar Reepalu. Men det förslaget röstades ju ner av riksdagen och det finns idag ingen majoritet i riksdagen för att stoppa vinstuttag i skolan. Men att man då så här säger att man ska tillsätta en utredning i upptakten till en valrörelse, ja, det är ju att man vill ha fokus på det, man vill ha politisk debatt om det, man vill visa väljarna var man står, man tror man kan vinna på den här frågan. Mm. Och 2 presskonferenser idag alltså från statsministern. Vad har annars stuckit ut skulle du säga? Nej, men det är klart att både det här beskedet om att förbjuda vinstuttag i skolan och att också lägga förslag, och det handlade ju om en proposition så vitt jag förstår, att förbjuda religiösa friskolor. Det är också något som har varit i den politiska debatten under lång tid. Det har inte alls den sprängkraften som ett vinstförbud har i och med att det politiska motståndet i riksdagen är så stort mot ett vinstförbud. Sen har du ju en annan aspekt av det som kom upp här på presskonferensen också och som också diskuterades i samband med att man la proposition om det för några år sedan att begränsa vinstuttag. Det är ju frågan om eventuella skadestånd. Om svenska staten fattar beslut då som innebär att aktiebolag förlorar pengar på det. Så den delen har det också, så att det är en ganska komplicerad lagstiftning om nu staten ska gå in då och förbjuda vinstuttag inom skolorna. Men som sagt, det är en utredning som ska tillsättas. Det är framförallt en politisk fråga som kommer att vara uppe mycket i valrörelsen. Att Socialdemokraterna vill ha upp den, det handlar ju både om att de då tror att de kan tjäna på det politiskt, men också att det är en höger-vänster-fråga där man kan få en tydlig konflikt, en vänster-höger-konflikt mot de borgerliga partierna och Sverigedemokraterna. Mm. Drygt 2 månader kvar till höstens val. Vilka är Socialdemokraternas stora utmaningar? Ja, alltså det är ju sällan Socialdemokraterna i regeringsställning har gått till val egentligen med de här förutsättningarna de har i år. De är bättre än på länge när man då sitter i regeringsställning. Man har stort stöd bland väljarna. Man har en partiordförande som har stort förtroende bland väljarna. Man har visserligen ett regeringsalternativ som är lite rörigt, men det är det också på den andra sidan, ska vi komma ihåg. Så att Socialdemokraterna vill ju gärna göra det här valet också till ett val mellan Ulf Kristersson och Magdalena Andersson som statsminister, just för att man tror att man kan klara en sån utmaning relativt bra.
Sen när det gäller de politiska sakfrågorna, ja, NATO-frågan är ju avklarad, i alla fall själva ansökningsprocessen, så som politisk fråga är den avklarad i den svenska debatten. Och där tror jag att Socialdemokraternas agerande under våren har lett till att förtroendet har ökat för partiet i de här frågorna. Sen har de ekonomisk-politiska frågorna, det har inte varit så mycket fokus på det ännu, men det kommer det att bli om vi ser att vi är på väg in i en lågkonjunktur med stigande inflation, med höga energipriser, med höga bränslepriser. Det kan också göra plånboksfrågorna till viktiga i det här valet. Tack så mycket, Mats Knutsson. På plats i Visby alltså för att bevaka politikerveckan i Almedalen som drar igång idag. Det är Socialdemokraternas dag alltså, och Magdalena Andersson kommer att hålla sitt Almedalstal klockan 7 ikväll. Det sänds i SVT2 och på SVT Play. Och sen imorgon är det dags för Moderaterna, Vänsterpartiet. Tisdag Kristdemokraterna och Liberalerna. Onsdag Sverigedemokraterna och Centerpartiet. Och till sist på torsdag så är det Miljöpartiet som står i fokus på Gotland. Och med det tackar vi för att du har följt den här sändningen och önskar på återseende. Thank you.